Då ska jag visa den här omskrivningen för hand. Jag börjar med vänsterledet. 2x upphöjt till minus 3. Då tar jag den upphöjt till minus 3. Så 2 upphöjt till minus 3 multiplicerat med x upphöjt till minus 3. Sådär. Sen använder jag mig av en potenslag som säger det att a upphöjt till minus x är det samma som 1 genom a upphöjt till x. Så här står det 2 upphöjt till minus 3. Så då kan jag skriva det som 1 delat med 2 upphöjt till 3. Och så gånger 1 delat med x upphöjt till 3. Och 2 upphöjt till 3 det är 8. Så här kan vi då göra multiplikationen. 1 gånger 1 det är 1. 2 upphöjt till 3 det var ju 8 då. Och så sen x upphöjt till 3. Och det där är ju högerledet. Så högerled. 1 delat med 8x upphöjt till 3. Så vänsterled är lika med högerled. Vilket skulle visas.